Tusentals svenska insjöar har under det gångna seklet blivit övergödda eller eutrofa genom avloppsutsläpp från tätorter eller näringsläckage från åkermark. Ja, övergödda sjöar kan ju vara övergödda av naturliga skäl, men vanligtvis är det inte så. Det är alltså vi människor som har släppt ut avloppsvatten i dem. Det renar vi idag, men inte fullt ut. Det här måste man sätta stopp på innan man gör någonting annat. Man ska alltså försöka minska näringsämnenas tillförsel till den här sjön då. Sen kan man börja med andra metoder. Det finns flera sätt att försöka restaurera sjöarna, bland annat genom biomanipulering eller som det också kallas, reduktionsfiske. Mistras råd för evidensbaserad miljövård, EVM, genomför oberoende systematiska utvärderingar av olika miljöfrågor för att främja en miljövård på vetenskaplig grund. Nu har man undersökt reduktionsfiske för att se om metoden fungerar. Reduktionsfiske det handlar om att man drar upp fisk ur övergödda sjöar. Det handlar framförallt om mört och braxen, sånt som man brukar kalla för skräpfisk. Och det gör man för att få bättre vattenkvalitet. Och det där hänger ihop med att den här fisken den lever på småkryp, djurplankton kan man säga. Och småkrypen de lever i sin tur på alger. Så att tar man bort fisk då får småkrypen bättre chans att överleva. Och då äter de mera alger, då blir det mindre alger och vattnet blir klarare. Man förbättrar vattenkvalitet på så sätt. Metoden som sådan fungerar i stort sett. Den kan fungera bättre eller sämre beroende på hur stora insatser man gör med det här reduktionsfisket. Men i princip så följer det faktiskt de ekologiska teorier som är uppsatta. Jag tror det är viktigt att jobba med metoder som inte innebär bara ingenjörslösningar. De är väldigt bra i många fall. Vi renar med olika typer av filter, vi har reningsverk och så vidare. Här som ett komplement använder man en annan metod som bygger på ekologi och hur systemet fungerar i en sjö med fisk och djurplankton och växtplankton. Genom att påverka hela systemet så kan vi få effekter som vi tycker bättre då. I Sverige har man inte jobbat systematiskt med detta ännu. Samtidigt har kraven från EU skärpts. Det här arbetet kan nog bidra till att intresset för den här metoden ökar. Det är ju så att vi har numera krav på oss från EU att övergödda sjöar de ska åtgärdas. Reduktionsfiske som metod har också tillämpats på flera håll internationellt. Enbart i Danmark finns närmare 40 fall beskrivna. Under 80-talet och 90-talet framförallt så fiskade man på det här sättet i väldigt många danska sjöar. För det mesta med bra resultat. Det är klart att det vore roligt om den här undersökningen kunde leda till att Sverige tar tag i problemet med övergödda sjöar på ett kraftfullare sätt än hittills. Och ska man åtgärda alla dessa hundratals eller tusentals sjöar, då handlar det om pengar, det handlar om resurser. Och då gäller det att man hittar en metod som fungerar och som inte är allt för dyr. Och då kan den här metoden vara lämplig att ta till. Det som man kanske bör tänka på är att det bör skötas kontinuerligt. Det är inte så att man gör en insats en gång och sen så är det bra. Utan det är precis som allting annat, vi måste vårda det och fiska hela tiden. Och ha anställda personer precis som parkförvaltare och sköta de här fiskarna. För då tror jag definitivt att du får en klarare och bättre sjö.